Ja, det är Väström. Väström med. Kickar ut han... Ja. Yes, jag sätter en private också. Högre nedre, eller? Ja. Sjukt, det är någon som har... Det är någon som har lagt upp en karta. Innan ja. Ni har tagit karta. På alla mål som På spåret har haft i sitt program. Sedan 1987. Alltså... Okay. Vilket jävla jobb. Han har alltså gått igenom varenda litet På spåret avsnitt och gått igenom vilka mål de har haft i, liksom i nej, programmet. Nej, shit. Ta en tanke. Du kan ju spana om. Ja. Du kan spana om. Ja, jag vet. Du behöver inte... När du spanar i basen innan, då kan du ju spana om direkt. Du behöver inte vänta någonting när du dör. Alltså... Den kommer skicka det direkt till spanen. Ja. Skit samma. Alltså kolla, vi har knappt kommit till A och de har redan tagit B. Det är ganska sjukt. Jag tror de går in med flyg, helikopter och hoppar. Men ändå? Borde inte vi gå på delta egentligen? Jag har inga commander så det spelar ingen roll. Bravo är viktigare i så fall. Oh, jäklar, såg den där explosionen? Nej. Jag fick med den på film åtminstone. Sprängde hela väggen. Aj. Ja, lagar. Inne. Hålla koll runt om mig när jag står så. Tror inte vi kan skjuta på samma mål tyvärr. Nej, jag slängde vägen in sen, det gör det precis. Ja, kör vi om. Inte mer så. Ja, vi fick den i alla fall, det är väl huvudsaken. Ja. Oj. Hallå, eller? Vad var det som kom? Läget. Var en orm. Jag kom. En boaormen. Jajamän. That's what she said. Gick den när ni hade sex? Kom du? Ja, det gick. Ja, ska vi ändå. Men vill du veta vad, Ormen? Nej. Jag menar. Nej, jag håller på att spela in så kanske ingenting jag ska säga nu. Ta det sen. Tagit A alls. Det är inte fel. Nej. Ja, där A är på... Det är om blommor och bin. Med lite avancemang. Jaha. Vill att din fruga när vi håller på. Nej, det är inte nej, du. Nej. Vad är våran A? Det var en A här uppe, vet jag. Där har du en A. Ja. Ja, vad fan då? Ja, jag såg våran bricka någonstans i alla fall. Kan du laga mig? Kan du laga? Ja, laga.
Ja, jag är död nu. Tyvärr. Jag försöker backa. Ja, det går sådär. Skitsamma. Fick an. Okay. Det var helt ovärt. Ja. Jag såg hur Ada var där borta, så jag kunde inte bara släppa den liksom. Det är lättast där. Övre höger, vet du. Ja, för en AA där, tappar vi nedre. En AA tappar vi två objekt. Ja, men de tar B nu. Ja. Ani är död dock. My toaster makes good break. My två. Du kan inte heller stava hans. Nej, jag märker det. Toaster. Nej, jag ser ju inte så där jätteväl. Varför får du inte glaja på då? Jag har aldrig behövt glajer och... När jag var hos vår optiker och ögonläkare så sa de att du behöver inga. Men du säger att du inte ser så bra. Nej, han sa att han inte ser bra ut. Ja, men det kan inga glasögon i världen hjälpa. Ja, du ser så bra. Då jag har en inflammation i en nerv som går mellan hjärnan, syn och örat. Så att jag har problem med dubbelseende, balans. Ser väldigt suddigt. Idag är det en bättre dag. Så jag ser lite bättre i alla fall. Man har sorts flam i... Ja. Skiter vi i ekor och tar de andra. Ja, tänker det. Våran AA är ganska offensiv faktiskt. Den träffar inte ens va? Tank framför dig! Men jag skriver ish, jag kan ju chilla, jag ska chilla. Escape har du ju... Nej men... Laga snabbt. Får laga. Ja, gör det. Inne. Jag var skjuten, jag hade ju en i killstreak. Nej, jag fick han. Såg han med? Se allt. Oj, jag tappar bra. Dog en precis till vänster. Som är på andra sidan, tror jag. Det tror jag med.
Jag har 16 i ping, så det borde ju inte förklara mina lag. Det finns mycket annat som kan... Alfa går ner. Ja, jag tänkte bara, jag skulle bara... Kolla så ingen kom där. Här ser jag det. Han är död. Underbart. Kotte på in på Bravo. Schysst om du hade fått han där. Tur. Jävla tur. Jag fick helikoptern i alla fall. Mitt incendiary är duktigt. Jag reparerar någonstans kanske? Ja, jag tänkte det. Här kanske? Du har en mina till höger om dig. Inne. Är det långt till höger? Hallå, låt den bara, låt den bara. Jag vill hellre vara lite tydlig så att det inte är så att... Ja, jag gör det. Inne. På höger sidan ska de bo många på. Vi får rensa det här huset. På tak eller på Olof Palme? Jag vet inte. Det går bra för Olof Palme i alla fall. Han är där 10 gånger i rad. Prickar honom en gång. Ja, vi kan laga. Oh. Så. Inne. Shit. Var kommer drastbilen? Tank är bara framför dig. Tank. Jag tror det är till och med 3 tankar. Och en helikopter långt till vänster. Det är dock transporthelikopter. På väg mot Alfa. Bakom.
Jag fick han. Försöka ta lite backa. Om du stannar, jag tror vi får hjälp här. Vi får hjälp här. Ja, vi backar mot Alfa. Ja, vi tar, de tar Delta också. Jag står här mycket med insen. Så jag låser. Mot taket. Jag fick en i luften. Inkommande, ja. Den båda träff missar. Dagen. Så inne, båda missar. Ska pika någonstans här. Time friendly var det. Ja, det kanske hjälper lite. Därför vill jag vara på den här sidan. Helikoptern tror jag hjälpte till lite också. Det ligger miner i huset till vänster. Så du tänker på det. Fick han in i huset till höger. Men minen är kvar. Rakt fram där och något. Ja. Höger har vi. Här, du skippar hammer. Där har vi en. Två långt till vänster. Tank till höger. Han har nog inte sett oss. Han är bakom stenen mot C. Höger högt uppe har du en kille som hoppar. Jag fick han. Ja, nej, jag fick mig. Victor. Ja, de skjuter därifrån. Och. Här. Jag kan laga. Ja, jag kan laga. Nu är jag på 10 killstreak. Nu börjar poängen. Hon upp sig här. Det hade varit konstigt VM där. Alltså alla bra lag har ju förlorat. Argentina förlorade mot, eller ja, de spelade jättedåligt. Vad liksom. Pratar du om nu? Fotboll, VM. Jaha, det... Alla bra lag har förlorat mot så här skitlag. Lite weird. Vi ser här. Giants. Giants, vad är Giants
5. 5. Fyrhjulingar. Ja. Jag ser han inte mer. Tank direkt på shit, se. Jag har börjat laga shit. Snabbt. Laga mig. Jag är inne nu. Jag får ut igen. Vi är fulllagare, jag går till A'n med. Han verkar vara full. Vänta lite, vänta. Inne. Cisternerna är deras AA. Helikopter på väg upp. Oj. Boom. 778 för det. Här inne ska AA vara någonstans om den är... Vad sa du? Ja, kan laga. Inne. Vi dödar här nu. Jag är lagad. Nej, dog. Nej, helikopter. Ja, den dog också. Konstigt står att jag har 10 kills, men jag har 9 kills. Fuskar det. Ja. Vi kan laga. Lastbilen som vanligt brukar vara ganska bra sälja, som är ganska skyddad. Inget annat. Där är en tank. Charlie, jag är kund. Det var lite folk under... miner. Och sen jag är ute, lagar. Nej, inte bara lagar. Jag är lagar. Jag lagar. Så jag flyttar mig lite. Flyttar mig bara lite så. Ja, jag fick en kill, en counters kill med. Så soppatorsk eller gastorsk. Inne.
Har du satt upp någon webbserver, någonting? Nej. Hur är dina kunskaper med främst Debian och säkra upp ingen för en webbserver? Ingen alls, okej. Okay. Ingen. Jag tänkte sätta upp en webbserver, eller webbserver bara för skojs skull, men jag vill ju det att den ska liksom, visst det ska inte vara något värdefullt på den så sätt, men man vill ju ändå inte att folk ska göra intrång i den och sånt. Jag har gått dit. Vad är jag som ser? Tankar inte att dra på. Stoppa den. Kappar den, inga problem. Låst. Vad är flygplan? Den är död. Här. Nej, det är lugnt, jag blockade den. Jo. A rätt. A till höger. Framför stenen till höger. A till framför stenen där. Till vänster nu. Vi skjuter vänster. Kolla min vänster. Lycka tydligen. Här fick han. Jag försöker backa. Men det går rätt långsamt. Nu för fort. Kör en aktiv följdare på ett förlats. Ja, kan laga. Skriv det till att nice try pork eller nåt. Jag gör bara med dem som jag känner. Annars var weird. Jag är inne. Det är ett dubbel XP nu så du vet ju. Eller tog det slut? Nej, det är fortfarande. Jag har 100% på just nu. Okay. En tank vänster. Dör. En snubbe inne på objektet. Jag fick han, pork igen. Ja, C4 höger om oss. Ja, jag fick två. Ja, kör västra sidan nästa bana också då.